Tjena gott folk! Dalmasen tillbaka. Efter några dagar på YouTube har jag blivit online nu igen. Jag har köpt några saker som jag ska lägga ut på min YouTube-kanal. Jag kommer att lägga ut dem dagligen. Dagligen för fan. Men idag så är det Celsius 19 Frozen Berry Winter Edition 2019. Den här kommer jag testa idag. Man får en bra... Där har vi lite bättre. Check it out. Den kommer säkert att bli jättegod. Anna. Jag tycker vi sprättar upp den. Man får nog ta den. Nu är han öppen här då. Ja. Nu provar vi. Det luktar lite blåbär. Vad var det? Riktigt fina grejer. Han var riktigt läskebriska. Det smakar inte frusna bär som det står på burken, frozen berry. Det kan jag då lova i alla fall. Men det var i alla fall... fan heter det? Det heter ju... Syrlig, där kom det. Syrlig åt folk. Den var syrlig. Om man verkligen är törstig så är den här verkligen en 10-poängare, en törstsläckare. Så... Jag ger den här burken 10 poäng faktiskt. Det är inte dåligt. Det är inte dåligt för att komma från en dalmat som kommer från Dalarna. Han var riktigt god faktiskt. Och som sagt, om man är riktigt törstig, knäpp en sån här. Det kommer att försvinna på en gång, vet du. Det är jättebra. Men som sagt, jag kommer att lägga ut den här nu idag. Sen kommer jag spela in lite andra videos här där jag testar lite saker och så. Sen har jag även en överraskning som kanske kommer ut i helgen. Det är ingen som vet förrän den kommer ut, vet du. Men håll utkik på min YouTube-kanal så hörs vi och på återseende.